Välkommen till Sagolunden. Idag ska vi läsa Sagan om guldgåsen, skriven av bröderna Grimm. Det var en man som hade tre söner. Den yngste av dem kallades alltid för dummejöns- och blev hånad och föraktad och sedd över axeln av alla. Det hände en gång att den äldste ämnade sig ut i skogen för att hugga ved och innan han gick sin väg gav honom moden den allra läckraste äggpannkaka och en flaska vin till vägkost så att han inte skulle behöva lida varken hunger eller törst. När han kom in i skogen mötte han en liten grå gubbe som hälsade god dag och sade Åh, ge mig en bit pannkaka ur påsen din och låt mig få dricka en klunk av vinet. Jag är så hungrig och törstig. Men den kloke sonen svarade om jag gav dig av min pannkaka och mitt vin så skulle jag själv inte få tillräckligt. Packa dig du iväg. Han lät gubben stå där och gick vidare. När han så började hugga ner ett träd dröjde det inte länge innan yxan slant och for rätt in i armen på honom så att han måste gå hem och låta förbinda sig men detta hade skett genom den lille grå gubbens tillskyndan. Därpå gick den andra sonen ut i skogen och moden gav åt honom, liksom åt den äldste, en äggpankaka och en flaska vin. Också han mötte den gamla grå gubben och denne bad om en bit pannkaka och en klunk vin. Men den andra sonen svarade högst förståndigt han med. Vad jag ger åt dig, det tar jag ju ifrån mig själv. Packa dig du iväg. Han lät gubben stå där och gick vidare. Straffet uteblev inte. När han hade gjort ett par hugg i trädet högg han sig i benet så att han måste bäras hem. Då sa det dumme Dummejöns Hör på, far. Låt mig gå ut och hugga ved. Fadern svarade Dina bröder har råkat illa ut vid det här arbetet. Det är bäst att du inte försöker dig på det. För du förstår dig i alla fall inte på saken. Men dumme Jöns bad så länge att han till sist svarade Nå, så ge det iväg. Av skadan blir man vis. Modern gav honom en ragpankaka som var gräddad på vatten i askan och en flaska surt öl därtill. När han kom in i skogen mötte han som de andra den lille grå gubben och denne hälsade på honom och sade Ge mig en bit av din pankaka och en klunk ur din flaska. Jag är så hungrig och törstig. Dummerjöns svarade jag har ingenting annat än raggpannkaka och surt öl. Men om du vill hålla till godo med det så kan vi slås ned och äta. Då satte det sig och när Dummejöns plockade fram sin ragpankaka, så hade den blivit den finaste äggpankaka, och det sura ölet var gott vin. Nu åt och drack det. Och sedan sa det gubben Eftersom du har ett så gott hjärta och gärna dela med dig av det du har så ska jag bringa lycka åt dig. Där står ett gammalt träd. Hugg ner det så kommer du att hitta något i rötterna. Därpå tog den lilla gubben farväl. Dummerjöns gick iväg och högg ned trädet och när det störtade till marken satt där i rötterna en gås som hade fjädrar av puraste guld. Han lyfte ur den, tog med sig den och gick till ett världshus där han tänkte ligga över natten. Men värden hade tre döttrar. De fick syn på gåsen, blev nyfikna på vad det kunde vara för en märkvärdig fågel och hade gärna velat ha en av guldfjädrarna. Den äldste tänkte, det kommer väl alltid något tillfälle då jag kan rycka ut en fjäder åt mig. När Dummerjöns hade gått ut grep hon gåsen i vingen men fingret och hela handen fastnade på den. Strax efteråt kom den andra och hade ingenting annat i tankarna, hon heller än att hämta sig en guldfjäder. Men knappt hade hon snuddat vid sin syster innan hon fastnade vid henne. Till sist kom den tredje i samma avsikt, men då ropade det andra. Håll dig därifrån, för allt i världen, håll dig därifrån men hon begrep inte varför skulle hon hålla sig därifrån, utan tänkte har det fått sig någon fjäder vill också jag vara med på ett hörn. Och så sprang hon fram, men i samma ögonblick som hon rörde vid sina systrar så fastnade hon vid dem och på så sätt måste det tillbringa natten hos gåsen. Nästa morgon tog dummejöns gåsen under armen, gick sin väg och brydde sig inte det minsta om de tre flickorna som hängde fast vid gåsen de måste springa efter hela tiden, en till höger och en till vänster allt eftersom han tog ut stegen. Mitt på åken mötte han prästen, och när denne fick se spektaklet sade han Skäms ni inte, slarviga flickor, att så där springa efter en ung pojke tvärs över åkern? Är det skick och fasoner? Därvid grep han den yngste i handen och ville dra henne tillbaka men han hade väl snuddat vene innan också han fastnade och själv måste löpa bakefter. Kort därpå kom klockaren gående och fick se hur det här pastorn rände efter tre töser. Då vart han högst förundrad och ropade. Hör nu, herr pastor, vart ska det bära av i en sådan fart? Glöm för all del inte bort att vi har ett barndop till idag sprang fram till honom och fattade tag i hans ärm, men fastnade han också. När nu dessa fem travade iväg efter varandra kom två bönder med sina hackor från åken. Då ropade paston på dem och bad dem att de skulle befria honom och klockaren. Men knappt hade det rört vid klockaren, så fastnade de. Och så lunda hade det nu blivit sju stycken som sprang efter gåsen. Därpå kom pojken in i en stad och där rådde en kung som hade en dotter som var så allvarsam att ingen kunde narra henne i skratt. Därför hade han låtit utfärda ett påbud att den som kunde narra henne att skratta skulle få henne till gemål. När dumme Jöns fick höra detta gick han med gåsen och hela följet upp till kungadottern och när hon fick se dessa sju människor springa i rad efter varandra brast hon i sådant gapskratt att hon inte kunde sluta. Då fordrade dumme Jöns att få henne till Äkta men kungen blev just inte förtjust över att få en sådan svärson. Han gjorde en hel del invändningar och sade att han först måste skaffa honom en man som kunde dricka ur en hel vinkällare. Dumme Jöns tänkte på den lilla grå gubben som nog skulle kunna hjälpa honom. Han gick ut i skogen och på samma plats där han hade huggit ner trädet fick han se en man som såg högst bedrövlig ut. Dummerjöns frågade vad det var för sorger som tryckte honom. Då svarade han, jag, jag lider av en så gruvlig törst men kan inte få släcka den, för vatten tål jag inte. Ett fat vin har jag visserligen druckit ur men vad föreslår en droppe på en helt sten? Då kan jag hjälpa dig, sade Dummerjöns. Följ bara med mig så ska du få dricka dig otörstig. Därpå förde han honom till kungens vinkällare och karen satte sig gränslö över de stora tunnorna och drack och drack så att det gjorde ont i höfterna på honom. Och innan dagen var till ända hade han druckit ur hela källaren. dummejöns gjorde åter anspråk på bruden men kungen förargade sig över att en vanlig bonpojke, som alla till på köpen kallade dummejöns skulle hemföra hans dotter som brud och uppställde nya villkor. Först måste han skaffa rätt på en kar som kunde äta upp ett helt berg av bröd. Dummerjöns betänkte sig inte länge, utan gick strax ut i skogen. Då satt där på samma ställe en man som höll på att snöra ihop sig om midjan med en rem. Hade en bedrövlig uppsyn och sade Jag har ätit upp ett helt bak med skrapkakor, men vad förslår det? när man är så hungrig att min mage är lika tom ändå och jag måste dra in svångremmen för att inte svälta ihjäl. Då blev Dummejöns belåten och sade. Res på dig och följ med så ska du få äta dig mätt. Han förde honom till slottsgården där kungen hade låtit köra samman allt mjöl i hela riket och låtit baka ett ofantligt berg därav. Men mannen från skogen ställde sig framför det och började äta och på en dag hade hela berget försvunnit. Dumme Jöns gjorde för tredje gången anspråk på sin brud men kungen sökte ännu en gång slippa undan och fodrade ett skepp som kunde fara över både land och vatten. Men om du kommer seglande i ett sådant, sa han så ska du strax få min dotter till äkta. Dummerjöns gick raka vägen ut i skogen. Där satt en lille grå gubben som han hade gett sin pannkaka till och sade. Jag har ätit och druckit åt dig och jag ska också ge dig skeppet. Allt detta gör jag därför att du visade mig barmhärtighet. Därpå gav han honom skeppet som kunde segla över land och vatten och när kungen fick se detta kunde han inte längre neka honom sin dotter. Så blev bröllopet firat och efter kungens död ärvde Dummerjöns riket och levde länge lycklig med sin gemål. Du har lyssnat på Guldgåsen av Brödna Grimm, uppläst av Marcus Skogskung, producerat av Marcus Skogskung och Andreas Åsberg för Sagolunden 2020.